Hej! Det vi ska göra nu är att se på hur man kan skapa nya variabler i Stata och hur man kan ersätta gamla variabler. Och då ska jag börja med att öppna en do-fil. Och sen ska jag ta och läsa in ett datamaterial. Och tidigare såg vi hur man kan läsa in data genom att gå till den här mapp-ikonen. Men det finns också ett kommando för att läsa in data. Och då börjar jag med att först skriva clear. Så på det här sättet så tömmer jag allting som finns i Statas minne. Och sen kan jag läsa in data. Och kommando heter use. Och sen ska jag skriva in adressen till den plats där den här filen finns. Och i det här fallet så vill jag använda filen basket som finns på den här adressen. Och jag använder citationstecken här, kopierar in adressen och sen backslash och filens namn som var basket.dta. Och sen kör jag båda de här raderna och nu har jag fått mitt datamaterial inläst. Och det här, det är nu ett datamaterial för amerikanska basketspelare. Och det vi ska börja med här, det är att se på hur man kan skapa nya variabler av sådana variabler som vi redan har. Och det första jag ska göra, det är att skapa en ny variabel som jag ska kalla för startålder. Och den ska vara lika med age minus expert. Och kommando, det heter gen. Och gen, det är kort för generate. Så här skapar jag variabeln startålder som är lika med age minus expert. Så jag markerar den raden och klickar execute så har vi fått en ny variabel startålder. Och vi ser den också i dataeditorn som jag klickar på ikonen för dataeditorn. Och sen går hit längst till höger så hittar vi den nya variabeln här. Som nästa steg så ska jag skapa en ny variabel som ska heta lWage. Och det här, det ska vara den naturliga logaritmen av variabeln wage. Och här ser du kommando. Om vi markerar och kör den här raden så får vi då en ny variabel lWage. Den naturliga logaritmen av variabeln wage. Sen så ska jag skapa ett ID-nummer för varje spelare. Så jag vill ha ett ordningsnummer så att den första spelaren i data har värde 1, nästa spelare har värde 2, därpå följande spelare har värde 3 och så vidare. Och jag ska kalla den här nya variabeln för ID. Och så här ser kommando ut. Så underscore eller understreck n, det ger oss här ett ordningsnummer. Så jag markerar och kör den raden. Och sen kan vi gå och se i data på hur det här ser ut. Så här längst till höger har vi fått en ny variabel ID som antar värde 1 för första spelaren, värde 2 för nästa spelare och så vidare. En av variablerna i data heter position. Och den här visar vilken position en spelare har på fältet. Så vi kan gå helt kort och titta på hur den variabeln ser ut. Här hittar vi den. Och det finns tre olika positioner. Guard, center och forward. Och vi vill nu skapa en dummy variabel för varje position. Alltså en dummy som antar värde 1 om man spelar guard. En annan dummy som antar värde 1 om man spelar center. Och en tredje som antar värde 1 om man spelar forward. Och kommando, det ser ut så här. Om vi kör den här raden så får vi nu tre
nya variabler. Och starta kallar de position 1, 2 och 3. Position 1, det är en variabel som antar värde 1 för de som spelar center. Position 2 antar värde 1 för de som spelar forward. Position 3 antar värde 1 för de som spelar guard. Och vi kan också se det här om vi listar observationerna för de här variablerna. Så här använder jag nu kommando list. Så listar jag data för de här fyra variablerna. Och här ser vi nu till exempel att den första spelaren data, den spelar guard. Och den har värde 1 på den här variabeln position 3. En av variablerna i data, det är den här, wage. Och den mäter spelarnas löner, men uttryckt i tusentals dollar. Och det som jag vill göra här, det är nu att mäta lönen istället i dollar. Och då kan jag använda kommando replace. Så här ersätter jag lönen med lönen gånger 1000. Så får jag den i dollar istället för tusentals dollar. Bra, så det här var några exempel på hur man kan skapa nya variabler och hur man kan ersätta gamla. Och det som vi ska se på här till slut, det är hur man kan skapa nya variabler som har samma värde för alla som tillhör någon viss grupp. Och det första jag ska göra här, det är att skapa en ny variabel som jag ska kalla för medellön. Och den här variabeln, den ska helt enkelt visa genomsnittslönen i data. Så alla ska ha samma värde på den här variabeln. Och då använder jag kommando egen. Så det är nästan som gen, men istället lägger vi ett e här framför. Så egen medellön. Här skapar jag variabeln medellön och den är medelvärdet för den här variabeln. Så jag kör den raden. Och sen kan vi också gå och titta i data på hur det ser ut. Och här har vi nu fått variabeln medellön som är då samma värde för alla personer i data. Och på motsvarande sätt, om jag skulle skriva så här, då skulle jag få en variabel som skulle heta maxlön. Och den skulle då visa maxlönen i data. Eller om jag skulle skriva så här, så skulle jag få en ny variabel medianlön som visar medianlönen i datan. Det sista vi ska göra här, det är nu att skapa en ny variabel medellön POS. Och det här ska visa nu snittlönen bland alla som har samma position på fältet. Och då börjar jag med att skriva by sort position. Och sen skapar jag variabeln medellön POS. Och det här kommer att bli medellönen för alla som sen har samma position på fältet. Så jag markerar och kör den raden. Och sen kan vi ännu ta och se lite på hur den här variabeln ser ut.
Så här ser vi nu först alla personer i data som spelar center och medellönen i den gruppen. Och sen kommer de som spelar forward och medellönen i den gruppen. Och slutligen har vi de som spelar guard och medellönen i den gruppen. Tack och hej!